idag hade vi tänkt att visa ett slime. Men bara ett. Häng med. Så här ser det ut. Nu är det ni. Nu är det ju bättre. Ja, men Vera. Kolla. Jag vet inte om ni ser jättebra. Men så här ser den i alla fall ut. Vem ska ta upp det och visa då? Jag kan försöka ta upp den. Kom. Här. Den är fortfarande jätteklippig. Nej, så den här går inte att ta upp. Jo, men kom och visa den. Ni får se den här. Men den är fortfarande jätteklippig. Kolla. Hur luktar den? Luktar den gott? Nej. Usch. Håll Den luktar typ rakludder. Det är jättemycket rakludder i den här. Är det det som gör att det luktar äckligt? Exakt. Kan vara det. Ja, den luktar ganska mycket rakludder. Och rakludder luktar starkt. Så den är inte så jättestretchig. Vad ska vi göra nu då? Vi måste ju visa något mer. Alltså. Ja, det tycker jag faktiskt med. Men vi kan hänga här. Visa ingredienserna, Johan. Alltså jag tog i lite, alltså jag kan inte visa det slarvigt. Jag tog i allt. Det är det här typ som lera. Så att det är därför den inte är stretchig. Vad gör du? Stäng av det där. Men kom nu Vera. Du måste ju vara med. Man använder rakludder. I alla fall rakludder och ögonvatten tog jag. Eller linsväska och den ser ut så här. Och så tog jag pyttelite lim. Bara lite lim. Och tvål. Tvål. Vilken tvål? En bara vanlig tvål. Ja. Bara vanlig tvål. Det var ju typ allt. Alltså Vera, varför stänger du inte av? Men hur stänger man av den? Tryck på en knapp uppe. Gud, vad skär sig på. Ja. Men nu ska faktiskt... hur stänger man den här då? Kan du stänga den här? Jag får inte igen den. Vi kan visa hur man gör det. Alltså vi kan visa hur man gör. Vera, stå inte på stolen. Sitt på den istället. Nej, men då syns man inte. Ja, exakt. Vera, du är typ inte ens med i videon. Du måste säga massa saker och så. Men jag vet inte vad jag ska säga. Vi använder oss av den här tvålen. Den här. Och nu hade vi tänkt att visa släkt. Så man häller i tvålen. Alltså Vera, nu kan du flytta lite? Det beror på hur mycket man vill ha. Och vi kan ställa den här typ här. Oj, vad gör du? Nej, det kommer när man bestämde. Det var några saker man trillade ner bara. Men det är inte farligt. Det är farligt. Nu har man i den här tvålen. Jag ska ställa hela tiden ganska mycket. Men man har väl i tvål. Vänta. Så mycket. Får jag pennan? Alltså Vera, ju visar jag. Vi ska ta av lite Så sånt här. mycket. Ta av det här om ni har kvar. Vera, lyft inte upp den sådär. Så. Och så blandar ni. Sen landar man. Nu ska vi i ögonvattnet. Fast nu har jag lite linsväska. Så det kan vara därför den formar sig lite. Här, hej. Bara några droppar då. Alltså, kan du komma hit med den? Så här ser det ut. Men alltså Vera, nu sitter jag här. Du kan ta den här för Lite. bara du inte sitter på min telefon. Ser man den? I alla fall, man ska fortsätta blanda. Man får inte i för mycket. Det får bli så rinnig. Jag kan visa Kerstin. Ja. Så. Alltså typ, vänta. Nu typ så här ser den ut nu. Alltså, nej vänta, man ser den. Ganska rosa ungefär.
Alltså, den här. Får jag första? Ja, så. Sen Och man fortsätter blanda. Sen kan man lite mer svätska eller vatten. Ja, de vatten blir det för. Vera, hör du i? Det där räcker. Man får inte ha för mycket. Och just nu ser det ut så här och det är bra. För att så är det på min sida sen. Så vi visar det. Ja, det blir bra. Så, det blir bra. Sen har man raklödder. Man ser inte. Man ser inte. Man måste ha ganska mycket raklödder. Ja, det ser dock lite fint. Får jag blanda det där? Vänta. Man blandar om. Får inte det här heller det är inte jättebra för att träna. Jag fick det på min pyjamas. Och det var inte så bra. Oj. Eller jo, det gick upp. Men alltså, alla tre måste ju synas. Jag syns det du måste komma ut. Jag vet, vi testar i lite sån här. Får jag testa i? Men jag vill. Pruttslime alltså. Ja, det här släpet. Men man kan väl ha i lite vad som... Måste man bara ha i pruttslime? Eller får man ha i lite vad som... Alltså... Man kan ha i lite vad som helst. Men inte jättemycket. Bara det Ser blir ni? slime. Vi har en sån bit. Jag vill också blanda med en sån bit. Vänta, jag blandar först. Oj, Kerstin. Jag tror det blev lite konstigt när du hade i den där biten. Ja, men så ska det vara. Nedan ska du få hålla i den här och leka lite med den. Oops. Alltså man ser typ inte... Man ser den där lilla gröna biten. Och nu är det här ju ett fruktslime så den där kan kanske börja prutta också. Jo, det låter jätteäckligt. Jag har putsat hemma. Ja, jag visade det, men det var inte så bra. Nej. Alltså det var lite kladdigt. Jag vet. Mitt är jättekladdigt. Sen kan vi göra lite sånt här. Alltså det vi gjorde. Och det var väldigt raklödrigt. Vera. Klart. Alltså, får jag testa blanda? Men det är slime i. Visa på kameran. Vi är i lite både och. Lite vad som helst. Det är typ ett hittepå-slime. Medan vill jag hålla på med något så att jag inte blir nervös. Ja, det vill jag med faktiskt. Gud, det här är... Nu får jag sitta på den här stolen nu. Nej. Kolla. Det här är ett fluffy slime. Så här ser det ut. Ska vi ha i lite sånt? Och nu kan ni faktiskt få se mitt ansikte kanske. Hej! Hej! Men alltså vi kan ju visa lite slime under tiden Vera. Ja. Du kan hålla på och blanda tills det blir lite bättre. Ja, men vilken slime ska vi börja med? Hon har ju jättemycket slime. Ja, men ni får börja. Ja, men vi får inte filma för länge just det. Ja, men vi kan försöka sluta nu. Ja, vi får se hur det blir i nästa video vi gör. Så alla säger hej då. Hej då!